Mina damer och herrar, ni ser vad vi har med oss i bakgrunden. Två stycken RIG-spelare. Presentera er för kameran. Oskar Magnusson. Oskar Magnusson? Ja, 04. Position. Går på RIG. Back. Yeah. Höger back. Gabriel Kohonen, vänsterforward. Går också på RIG. Jag tänker att vi ska höra lite grann med killarna idag hur det är att gå på RIG. Måste man läsa sina läxor när man går på RIG? Ja, det måste man. Är det säkert? Exakt ja. Lika mycket som alla andra? Ja. Stämmer. Jag skulle vilja påstå att det är nästan mer än andra skolor faktiskt. De är, alltså? Tränarna är väldigt hårda med att man har satt skolan och så vidare. Många borta reser också, så det är mycket plugg på buss och plan och sånt. Ja, ah, ni gör så, ni liksom läser i samband med match. Alltså om vi missar någon lektion här och där. Men det är ju smart ju. Ja. Och vi har veckomatch. Har ni bra betyg då? Oj, hyfsat. Ja, men helt okej ändå. Helt okej ändå. Ja. Vad har ni för reaktionsförmåga? Ganska bra tror jag. Ja, jag tror som min är helt okej. Mm. Det ska vi testa nu. Hjärtat kommer ju... Bäst av tre elchockspelet är dagens första tävling. Tanken är att vi ska köra en bäst av fem här och se vem som är bäst på RIG. På klubbhuset tävlingar. Långt namn. Är det ont? Ja, lite alltså. Ni beredda? Ja. Nu är man husvettig som helst. Ja, det är så otroligt. Är det ont? Nej, det var jag. 2-0. Bra. Men, vad förlorade du andra med? Ja, tyvärr. Klart det. Men du, den andra tog du ju... Har du hög smärttröskel eller? Ja. Nej. Back. Back. Lite roligare tävling nummer två. Vi ska lägga straffar. Har man en fördel när man är forward då eller? Nej, ingen skillnad. Eller första straffskytteri. Är det? Hur lägger du extra många straffar då på skoltid eller vad är upplägget då? Nej, men alltså, när man har chansen mellan övningar och sånt så lägger man någon straff på. Ja. Mycket gnugg i hallen. Alltså, hur många straffar har du lagt i år? Ja, det har varit tre. Jag har faktiskt missat alla faktiskt i RIG. Så det är inte så bra, men... Men du är ändå bäst på skolan på straffar. Och har missat tre. Ja, så är det. Kommer cirkusapan. Pinken, ja. Hur bra är du i mål? Så, hur många var ska de lägga? Ska vi köra typ att de får lägga tre var, eller? Mm. Jag tar jag... Alltså jag tror att... Jag tar en. Du tar en? Ja. Pinken, jag är mest på dig. Ja, tack. Jag har aldrig sett Pinken i mål, så det kan vara så att det här... Han kanske är skitbra, det är han nog. Bäst av tre. Vem börjar? Jag kan börja. Du börjar. Lycka till. Han är på den. Han är på den, men den går in. Har du den pingen eller? Oh! Han ligger på den. Det verkar, jag märker att man måste vara följsam. Ja. Det var jag där. Snyggt. Jag tror bollen inte gick sönder. Snygg straff. Men Pinker räddar. Ja, han har suspensor så att det är okej. Jag fick ett val där och släppa bort det. Det gjorde jag. Men ibland har man som målvakt tur med sig. Jag kan inte prata. Pinken är knäckt i målet. Men han har tagit två i rad här nu. Nu kan du avgöra, Gabriel. Har du någon sån riktig hästvariant som du aldrig missar? Nej, egentligen inte. Jag missar lite allt möjligt. Men nu ska bollen in. Ja, nu ska bollen in. Hur ofta är det målvakterna gör just den grejen Pinken gjorde där? De flesta målvakter sätter sig på rumpan när man... Ja, men ligger... Pinken han la sig på rygg där alltså och vresade upp rumpan istället. Ja.
Nej, de flesta keeprar gör ju så efter ett tag om man kommer tillräckligt nära. Men vissa går ut med benen också, då blir det jobbigt. Ja, där har du vunnit matchen, men Oskar, ge mig din bästa straff nu. Kom igen nu, Pinken! Du såg den lilla luckan som fanns där? Ja, exakt, när de lägger sig. Ja. Så finns den under armen. Ja, över förväntan, Pinken, ändå? Ja, ibland tror jag att jag hade en fördel av att jag inte tänkte som en målvakt, kände jag. Jag bara sprattlade till och då... Ja, jag fick ju två i alla fall, va? Ja, jag tyckte du tog många. Ja, det var... Ser lite svett där i pannan också. Ja, men det är väldigt varmt. Ja. Inte det att jag är dåligt tränad. Hur ser en normal skola ut för dig? Om vi har träningar så har vi oftast träningar på morgonen innan skolan. Börjar vid 8, slutar vid 9:30 och sen börjar skolan vid 10 och slutar vid 4:30 typ. Okay. Och sen efter det så är man ledig. Men då har ni ofta träning med laget? Ja, exakt. Ja. Nej, på morgonen. Alltså RIG är ju laget. Ja, det är ju laget, ja. Exakt. Så våra lagträning är ju på morgonen under skoltid. Ah, det är det som är grejen. Det är det som är skillnaden också med NIU och RIG. Att NIU tränar man med skolan och sen med laget. Med RIG så är det ju laget. Alltså hela tiden. Okej, du är två ner, Oskar. Mm. Känsla? Tuff start, men ska vi kunna lösa det ändå, tycker jag. Prickskytte? Ja, lite underdog, tycker jag. Jag tänker så här. Träffa vitamin well-flaskan. Tre skott var. Om ni får exakt samma antal träffar, då blir det den som har skjutit hårdast som vinner denna. Så därför har jag satt upp speedshootingen precis bakom. Ja. Givet avstånd, naturligtvis. Vi kör, jag tror vi ska köra hyfsat nära. Vi säger att man skjuter på den här svarta. Du skjuter nu tre skott då. Direkt. Och sen är det Gabriels tur att skjuta tre skott. Ja. Fruktansvärt. Jag har märkt att du sköt hårdare och hårdare. Gjorde det? Ja, det gjorde du. 130 var ditt hårdaste där. Ja. Men det är fel kryss för dig, eller? Ja, jag gillar att skjuta bort det också. Lycka till. Oavsett. Där går han in och träffar på sista. Där är tävlingen avgjord. Tre raka för dig. Ja. Grattis. Tack, tack. Självklart kommer vi köra de sista två så att du får en chans att revanschera dig, Oskar. Hur många träningar har ni i veckan med laget? Ja, det är tre innebandyträningar och sen ett gympass. Och det gympasset kör ni också på morgonen? Oftast på skolan. Nu har vi på onsdagar så börjar vi lite senare på skolan. Då brukar vi oftast köra årskursvis. Ett, två eller tre så kör man den tid det passar tillsammans. Okej. Okay. Och nu, ni har något år kvar, eller? Ja, ett år kvar efter det här. Okej. Okay. Så går det tvåan. Det är väldigt många som tar sig ganska långt vidare direkt efter RIG. Mm. Är det en del av ens karriär att man tänker att jag ska gå på RIG och sen så vill jag spela i SSL? Ja, för mig är det så i alla fall att jag började på RIG för att ta mig någonstans inom innebandyn. För att kunna satsa på det, alltså på innebandyn. Och då är väl målet att gå till en SSL-klubb efter RIG-tiden. Så oftast är ju ambitionen ganska hög från de flesta. Och om man börjar på RIG så då satsar man ju på sporten liksom. Och då vill man ju nå så högt som möjligt oftast. Så jag antar att de flesta vill till SSL efter. Men det är ingen risk att man tröttnar heller? Jag tänker så här i alla fall att om du har tackat ja till RIG-et så vet du, då brinner du för det. Då kan du köra 10 pass om dagen och inte tröttna. Att det ska vara lika roligt att kliva innanför sargen varje gång. Instämmer. Instämmer. Ingen sån klasskompis som bara, nej, gym idag igen. Nej, bra. Det är sjukt lite kvar av matchen. Vi leder med en. De andra har tagit ut målvakten. Ni får bollen. Då vill man ju... Gör mål. Skjuta ut den över sargen. Nej. Gör mål. Bra. Bra inställning. Så det ska vi göra nu. Där borta är ett helt öppet mål. Där uppe tycker jag vi ska skjuta från. Mm.
första som sätter, vem börjar? Jabbe. Jabbe börjar. Okej, okay, måste skjuta igenom. Vi har en... Är du igång, Pinken? Kom igen, Oskar. Vad fan, du får träffa mig ju. Är det tillåtet att skjuta här? Ja. Ja, där. Vi ser på vinkeln, han filmar bollen. Det är mål. Nu kommer din bästa. Kicka. Nu ska vi trixa. Precis. Där har vi Oskar. Och du får äran att börja. Nu är det bara... Fan, nu ska vi ju... Du får räkna då. Ska jag räkna högt? Eller nej, jag kan räkna. Kan jag räkna tills? Ja, vi räknar. Ja, den andra räknar. Ja. Det är bra. Okej. Okay. Lycka till. Åh, men det var snyggt. Hur många blev det? 119. 119 med snyggt trix efter 115. Ja. Ja, bra Oskar. Den är bra. Den är bra. Du, grattis Gabriel. Tack. Hur är det egentligen, hur kommer man in på RIG? Är det vem som helst som liksom, är det bara alla är välkomna eller? Först får man anmäla sig till en, eller till ett läger som heter Youth Camp, som är på höstlovet tror jag. Sen därifrån, eller där är det ledare och instruktörer och sånt som kollar på en, eller på alla som är där. Och sen därifrån så är det 30 stycken tror jag, 30 utspelare och 4 keeprar tror jag, som blir kallade till en uttagning på RIG och Umeå. 3 dagars. Och sen där är massa innebandy och teori och samtal med kurator och sådär. Och sen sista dagen så är det Coopertest. Okej, okay. Och vad måste man springa på Coopertestet? Så att, om ja, det, alltså är ändå... det är inte någon riktig gräns där. Nej, okay. Men alltså runt, alltså under 12 helst. Men de vill kolla alltså mest på inställning liksom. Ja. Om man har, alltså om man har den inställningen som krävs för att börja liksom. Så är det. Hur nervösa var ni när ni skulle gå på den uttagningen? Ja, man var ju ganska nervös innan, men jag hade i alla fall inte planen att börja där. Okej, okay, du gjorde bara på, liksom, på skoj. Nej, men jag ville ju åka upp och kolla hur det var, men jag hade absolut inte bestämt innan att jag här ville gå. Men ja, det gick, man ändrades ganska snabbt när man fick se hur det var. Ja. Så då blev man ju besatt direkt. Liksom. Ja, det är så? Ja. Men hur är boendet där uppe då? Elevhem, så vi bor i korridor. Vi ett och två år. Sen i trean så flyttar man till en större lägenhet lite längre bort. Mm. Men man är oftast nära varandra liksom. Ja. Hörrni, nu ska vi spela in alldeles strax här med Gabriel och Oskars nya klubbor som ni kommer köra med nästa säsong. De kommer vi också lägga ut på YouTube, de filmerna, men inte förrän ja, men tidigast till sommaren och antagligen efter sommaren. Hur taggade ni på att se era nya klubbor? Extremt. Extremt. Mm. Men, och hur har det varit med Q1 Endurance på båda två? Ja, jag tycker att alltså jag testade den här mjukare plasten, men jag tycker skott och sånt inte, alltså jag tycker inte det här trycket. Och sen tekniken funkar ändå med det här. Och jag gillar att gå runt och känna så här på bladet. Liksom hooka runt eller? Ja, under mars. Så det är för det. Mm. Nej, men jag instämmer väl helt. Jag spelade med det här när jag var liten. Och så det är så här, jag sa till Oskar hela innan att det går inte att byta ifrån den när du börjar spela. Nej, det är så alltså. Ja, det. Men du sa till mig innan att du ibland kan byta bladet varje vecka. Ja, men det är så om det har gått dåligt någon träning så hittar man ett gammalt bladsletet med lite sletnare kanter och så går man tillbaka till det och så försöker hitta känsla där igen. Men det är ju roligt, för det är ju inte, det är, alltså, nu jobbar jag ju på en butik som säljer innebandyblad naturligtvis, så jag vill ju att ni ska köpa nya blad. Men jag tycker också att det är ganska intressant att göra så som du gör, Gabriel, att man faktiskt återanvänder sina gamla för att det kan finnas lite magi kvar i dem och man inte, måste inte ha de styvaste. Jag såg på din klubba innan, Oskar, den var ganska sliten med nå, eller? Mm. Jag tycker det är skönare att ha lite slitet och lite mjukare blad. Få lite mer känsla.
Ja. Men sen jag är inte som Gabriel och byter blad, utan jag spelar tills det går sönder och sen byter. Ja, kul! Ni ska få göra era klubbor och jag såg att ni inte hade skruvar och ja. Allt det där. Vi tar det i nästa film. Ha det bra, hej!